Watch this. Tack för det. Här är mäktiga Olympiastadion. Riktigt annorlunda på uppvärmningen. Det var tur att du hade med din lilla kikare som ständigt får följa med på fotbollsresor. Ja, det var lite speciellt där faktiskt. Jag kollade in honom ut. Jag ville se lite hur han såg ut, om han var spänd eller... Och så gick han och tuggade sitt tuggummi. Och jag blev lite förvånad själv faktiskt när han släppte ut det på... Först på låret då, och sen så en med vänster, sen drog han upp den med högen och så landade den i munnen igen. Så att, ja, det var faktiskt en riktig delikatess. Well, I guess I'm the only one that saw this amazing little bit on the warm-up before the Lazio-Juventus game. I took my binoculars out of my bag just to check Zlatan out a little bit more closely, and he spitted this gum out. He kicked it like 3-4 times with his boots up into the air, and he got the gum back into his mouth again. And all of a sudden, the newspapers in Sweden start calling me, and they writing about it in the press. They asked me, how many times did he kick his chewing gum? I was almost wondering, did I actually see what I saw? Att han kan trixa på in den i munnen? Nej, jag har inte hört det. Nej, jag har inte hört det. Nej, jag såg inte, jag har bara läst. Jag tror det tycker det är hans stil också att göra en sån grej, så det är helt fel. Ja, alltså jag har hört det, men jag tror inte riktigt på det. Det låter så lite för bra för något sant. Om någon gör det så är det väl Zlatan. Ja, precis. Ja, jag har hört rykten om en alltså. Han är god spelare, men liksom Zlatan är skicklig fotbollsspelare. Ja, så skicklig som han är så kan han det. Det är inte omöjligt. Ofta jag har pratat med honom och jag blir orolig att det kan fastna i hans hals. Nej, jag har inte sett med honom. Men jag har sett andra saker när han gjorde med strumpor, med apelsin, med golfboll, bordtennisboll. Men du har inte sett det han gick med tuggummi? Nej, jag har inte sett. Men det är inte omöjligt. Han kan göra det. Han är unik. Joga bonito.